Ja, nu står vi med 27-årige Henrik Adolfsson här som är mästartränare för Rosengård och precis vunnit Gothia Cup och dessutom är fantastiska 5-0. Det är den största segern av alla segrare i årets Gothia Cup. Det är så. Ja. Vad var det som var så oerhört bra idag? Jag tycker att vi gör det som vi syr ihop hela turneringen tycker jag på en match idag. Vi har haft matcher där vi har spelat bra försvarsspel, matcher där vi har spelat bra anfallsspel. Idag så syr vi ihop det så vi spelar både bra defensivt och offensivt och det är därför jag tror det blir så stora siffror. Ja. Vad kan du säga någonting om era motståndare? Vi har inte Eskilstuna, de spelar i den norra serien så vi har inte mött dem någonting i år. Vi visste väl på förhand att det skulle vara en fysisk match mot ett Eskilstuna som inte gav upp någonting och det tycker jag inte de gjorde på idag heller i duellerna. Utan det smälte där hela tiden och det var vi tvungna att vara med på och det tycker jag vi var där också. Jag kan bara nämna som snabbkarriär också att många av de här tjejerna var med i cupkommunal och spelade final mot Halland och förlorade med 5-1 utan du känner till det. Nej, inte. Nej, men så är det i alla fall. Du är i cupkommunal landet med slåvande 16 år. Ja, det har jag koll på alltså. Jajamän, och de spelade mot Halland och förlorade med 5-1. Okej. Okay. Och målvakten, det är tuffa och så nu 5-0 här. Precis, det är väl men det. Men samtidigt har deras tränare fantastiskt spela två finaler. Ja. Ja, men det är väl det som är charmen med fotboll. Ibland har man det med sig och ibland har man det emot sig. Det brukar vara väldigt mycket upp och ner. Så idag var det upp för oss. Hur har det varit hela resan i Gothia Cup? Har ni planerat det? Hur länge, innan ni började spela, hur länge har ni planerat att åka hit? Jag kom in i mars så jag ska inte säga när beslutet togs och fattades. Men då var det åtminstone bestämt att vi skulle hit. Så att, ganska så länge det har funnits med i hela säsongsplaneringen att vi skulle spela Gothia Cup. Så att, och då sa du inte, nej men det är väl ingen idé. Det är ju ingen roligt att åka dit. Så sa du inte då när du fick reda på det i mars. Utan du hade lite positiva tankar. Nej, jag har varit här en gång tidigare och då sa jag väl till mig själv att nästa gång jag åker hit så ska jag göra det med ett lag som har chans att vinna. Och det, det blir man nyfiken. Vilket lag var det där första då? Det var Falu BS pojka 14 en gång i tiden. Det var några år sedan. Ja, hur gick det där? Nej, vi var väl framme i en kvartsfinal i ett B-slutspel kanske. Så det var inte riktigt på samma. Det var kul det också. Fantastiskt kul. Vad är det styrka med flickan här som spelar i Rosengård lag? Jag tycker vi har den här turneringen så har vi lagt ner ett jättejobb för varandra ute på planen. Man har verkligen ställt upp ifall det är någon som är ute på vift lite grann så har man tagit det extra jobbet för att hjälpa sin lagkamrat. Och sen är det väldigt många individuellt skickliga spelare och bra fysiskt tycker jag att vi har varit den här turneringen också. Och det är många individuellt skickliga spelare som jobbar tillsammans och brukar det bli bra. Jajamän. Vi intervjuar ju Ebba och Dina. Kan du berätta lite om deras... Ja, deras spelstil, hur går det med bäst på? Ja, Edina spelar ju mittback så hon är kapten också i vårat F19 här. Så att hon är en mittback som är väldigt, väldigt gärna tar hand om uppspelen och väldigt gärna driver upp boll. Vilket är ganska svårt att försvara sig emot. Sen är hon också en väldigt pådrivare och kommunicerar väldigt bra. Sprider ett lugn där nerifrån. Ebba har vi en spelare på mittfältet som fattar många bra beslut och som är väldigt rivig att spela mot. Och dessutom bollskicklig tycker jag. Så att båda de två gjorde en jättebra turnering här. Är det matchvinnartyper båda? Liksom de höjer sig när det hettar till riktigt? Eller? Ja, sett i de här två matcherna som jag spelar nu, semifinal och final, så måste jag säga att de verkligen har spelat på den nivån som de kan och som de har visat upp tidigare. Så jag är jättenöjd med vilka deras. Vilka slog ni i semi? Vi spelade mot Viborg i semi. Från Danmark då? Vad blev det där? 1-0. Okej. Hur ska ni fira? Ni måste ju slå på lite stort här nu. Det är tåget så han pratar om tjejerna. Ja, jag tror vi behöver äta någonting och sen åker vi nog tåget hem. Sen vet jag inte vad. Det blir nog inte den lugnaste tågresa kanske, men jag tror att många börjar bli trötta sen framåt kvällen också. En lång vecka. Jag och filmaren Jan Fleischman, vi var ju med på den här resan. Det var ju väldigt, vilket liv det var. Vilket... Ja, men nej, det är kul att vinna. Och det, ja, men det var ju väldigt positivt alltså. Ja, absolut. Ja. Det är liksom... Det är så, det är många vinnarskallar, de tycker det är kul att vinna och det är hemskt att förlora. Det, när man samlar ihop dem i en grupp då blir det väldigt roligt att vinna, men det blir också väldigt tråkigt att förlora. Och idag, den här veckan har vi visat att vi tycker det är roligare att vinna. Så, ja. Vad tycker du om Gothia i skolan, förutom er seger? Jag tycker det är en rolig, väldigt rolig turnering och kul att se folk och spelare och killar och tjejer från hela världen som kommer till ett och samma ställe och spelar bra fotboll. Om du får vara ambassadör för Gothia Cup, finns det någonting trots allt man kan förbättra som du tycker kan det vara lite bättre? Det vet jag inte, det är svårt att säga. Det finns väl en begränsning i hur mycket man kan göra det större och så vidare också med tanke på antal planer och skolor det finns. Ja, vi har 1700 lag i år. Ja, 1700 lag så att det...
Nej, svårt. Jag vet faktiskt inte. Utan det, för våran del så vill vi gärna spela så många bra internationella matcher som möjligt. Så kanske att man kan få hit de bästa lagen för Tyskland och Frankrike till vår klass också. Ja, de pratade med en matchvarig idag. De saknar lite just de länderna, ja, på tjejsidan. Vi var nere i Frankrike och spelade en turnering och då var de med. Och det, skulle vilja möta dem några gånger till. För Paris Saint-Germain vann F17 Elite förra året. Då det du stämmer. De Så, få hit de allra bästa europeiska lagen nu. Wolfsburg, Potsdam.